Hej allihopa! Innan ni sitter och tittar på den här videon så ska jag på förhållande. Det här har pratat om det väldigt mycket nu senast tiden. Så jag bara förvarna, om ni tycker det här är jobbigt så titta bara om ni klarar av det. Men jag skulle vara uppskattad, jag skulle tacksam om ni tittade på det här då, för det här är väldigt viktigt. Väldigt viktigt som jag kommer prata om. Jag vet att många kommer vara trötta på det här. Då kör vi! Var beredd, det här kan bli väldigt tjatigt. Yes. Vi ses! Hej! Hej allihopa. Idag så ska jag prata om ett ting som jag är så extra trött på. Ni förstår vad som går just nu. Det är den här skiten. Jag tänker inte säga. Jag har blivit så jävla trött på den här skiten som går just nu. Det tar aldrig slut. Jag fattar inte att det kan ta så här tid. Och sen har jag blivit så arg på att många inte har munskydd på bussarna. Jag fattar inte varför man inte har det. Alltså ni som inte följer Folkhälsomyndigheten, lyssna på dem. Ja, annars så kommer den här smittspridningen fortsätta. Förstår ni det? Det är liksom inte kul. Jag blir stressad när folk som inte lyssnar på Folkhälsomyndigheten. Man ska lyda deras rekommendationer nu tycker jag. Man ska alltid ha munskydd på bussarna. Spelar inte roll vilken ålder är du. Du ska ha ändå tycker jag. Det är viktigt. Jag menar allvar. För er som tar sig i ansiktet och inte om munskydd på bussarna, skärp er nu. Det gäller er alla som inte lyder ordna på er. Det är väldigt viktigt. Det är för att annars så fortsätter smittspridningen. Och jag vet att det har tjats väldigt mycket om det. Men jag har faktiskt blivit väldigt, jag kan bli väldigt stressad här. Man ska helst inte ta sig i fingrarna eller något sånt. Alltså jag såg för någon dag sedan när någon gjorde det. Ja men, eller någonting, jag vet inte. Och det stressar mig så himla mycket. Det gör att jag är rädd för det. Då kommer någon såhär, om någon har typ tagit sig ansiktet eller någonting och sen så någon dag får corona eller någonting och så får resten av familjen, ni ska inte ta i ansiktet heller för mycket. Ta inte för mycket ansiktet. Klia bara när jag gör så här. Gör inte med ögonen direkt. Då, om ni har tagit bord, då ska ni inte ta i ansiktet för då kan skiten sitta där. Förstår ni? Var försiktig när ni kliar er. Och ha munskydd på bussen. Bussarna, alltså skärp er som inte, ni som inte skärp er nu, jag blir så stressad. Alltså plötsligt är en vacker dag, så får man skiten. Och då, man ska aldrig säga att man inte kommer få det, för det räknas, det gäller alla. Alla kan få skiten. Och jag blir så stressad av det. Det är liksom inte okej snart. Jag liksom blir så stressad på de som inte tror att de kan få det. Jo, man kan få det. Och då blir jag så stressad för då, en vacker dag kanske jag blir smittad av det. Och då blir jag ännu, då är jag ju sjuk en gång till. Som jag var nu i höstas och vintras. Nu i december var jag lite förkyld. Och i november hade jag feber. Alltså jag förstår nu hur läget är. Och ja, ni som inte lyssnar, kom igen. Även om ni är trötta på det, kom igen. Det här liksom, jag menar inte dumt, det är bara för att jag vill att alla ska lyssna på det som går just nu. Att man ska ta det försiktigt, inte krama sig någonting. Annars kanske det fortsätter. Förstår ni? Var försiktig. Det jag menar allvar. Den här gången måste jag faktiskt ta det på allvar. För jag vill att den här, annars kommer vi inte bli av med skiten. Förstår ni vad jag menar? Jag blir så frustrerad. Det blev jag igår, i torsdags. För de som inte skärper sig med den här skiten. Ha munskydd på bussen, jag bara säger det. Stå inte närvarande, eller kramas inget, inte pussas eller någonting. Då kommer man få skiten en vacker dag om man någon av dem får ha. Då blir man ju smittad och så blir det, och sen kanske skolan någon dag stänger, eller jobb. Och sen så blir det jobbigt och så måste man sitta hemma hela tiden. Och man har corona, då får man inte vara ute på 2 veckor, förstår ni? Ja, förstår ni inte läget, det är väldigt allvarligt. Jag vet att jag pratar om det här väldigt mycket, men jag blir faktiskt lite frustrerad. Att det här inte ska få något slut. Ni som inte lyssnar på rekommendationerna, kom igen, säger jag bara. Kom igen, hur svårt kan det vara att bara ta på sitt munskydd? Jag vet att det är svårt för vissa att ha munskyddsfobi och allt. Men ändå, tänk för alla säkerhet. Gå då istället ute. Eller om ni är långt ifrån, så ta på munskydd. Försök, testa bara, ta er tid. Jag vill bara att det här skiten ska försvinna. Annars kommer vi, om vi inte vill lyssna på Folkhälsomyndigheten eller någonting, så kommer vi få alla viruset. Och sen,
Det finns mindre och mindre människor. Så det här måste få ett slut. Lyd alla rekommendationer från Folkhälsomyndigheten. Lyd rekommendationerna. Alltså ta inte i ansiktet. Ha munskydd på bussen. Jag fattar inte vad som är så svårt med det. Stanna hemma vid symptom. Jag är bara så här. Har någon... Jag vet inte vad det kallas. Dammallergiker. Så jag är alltid lite snurrig och sånt. Ja, det är man när man är dammallergiker. Så det... Det har jag. Så jag får nysa nästan aldrig. Jag hostar nästan aldrig och sånt. Ja, jag fattar inte. Och så när jag läste i tiden också att många inte stannar hemma vid symptom. Jag fattar inte det. Jag gick hem vid symptom. Nu är jag så... Oj. Ja, men er som inte har skärp er, kom igen. Det här måste... Annars får vi inget slut på den här skiten. Förstår du det? Jag... Det här ilskan gör att jag vill att ni ska skärpa er och förstå hur allvarligt det är. Det är ju många som dör varje dag den här skiten. Alltså, det är inte okej snart längre. Alltså, jag blir så stressad. För de som inte följer Folkhälsomyndigheten och tar sig ansikt, de är våra undergång. Spelar inte roll vilken... I vilken ålder du är. Det spelar ingen roll. Det spelar absolut ingen stor roll. Jag blir stressad. Och då kommer jag kanske också en dag få skiten. Och då är det inte mitt fel. Det är det andras då. Det gäller exakt. Det gäller mig också. Om jag inte lyder orderna. Det gäller mig också. Det spelar inte roll om det är föräldrar, syskon eller någon elev eller någonting. Det spelar ingen roll. Det spelar verkligen ingen roll. Och de här ilskan gör att jag menar alla, det gäller er, alla som inte lyder orden, det gäller alla. Jag menar det. Det gäller precis alla. Och nu menar jag inte det, det är bara för det gäller alla. Det gäller att ta det här nu på allvar så vi får den här skiten över ströket. Jag menar exakt, du och du, ni som tittar, om ni, man inte lyder orden, då kommer det fortsätta och sprida och allt. Så ta det gärna på allvar, guys. Ni som inte tar på skärp nu, så det inte blir ännu värre i världen. För då blir det ännu mer tråkiga nyheter och sånt. Och då kommer skiten aldrig ta slut. Så kan vi inte skärpa oss nu att ta det här på allvar innan vaccinet och allt. Alla tar vaccin. Kan vi inte skärpa oss då? Jag skulle vara så tacksam, ni som som inte gjorde nu, börja skärpa er lite. Det spelar ingen roll vilken ålder ni är. Det gäller exakt alla. Spelar inte roll vilken man känner. Det gäller precis alla. Det gäller de äldre. Precis vilken som människa som helst. Så det spelar ingen roll. Det gäller alla. Det är därför jag blir så arg. För att vissa som inte lyder orderna. Jag blir ju så stressad. Och så plötsligt en dag får man själv viruset. Jag vet att jag sa att de där mycket nu. Men jag blir så frustrerad och förbannad. Jag vill att det här ska vara slut. Att alla lyder orderna. Att inte ta sig ansikte. Ha munskydd. Det är bara för att jag vill att den här skiten, saken som går nu, ska få sig till det. För jag har hållit på i typ ett år nu. Snart ett år här i Sverige. Och det har inte tagit slut än. Man kan inte göra så, hur som helst. Och jag hoppas att ni inte blir allt förbannade. Det här är bara ilskan som beskriver mig hur arga på vissa människor som inte lyssnar. Men jag menar dumt. Det är bara för att jag vill att de ska bara skärpa sig. Spelar ingen roll vilken ålder du är i och hur gammal du är eller hur du är. Det spelar ingen roll. Det gäller exakt här. Det gäller mig. Det gäller några jag känner också. Det gäller precis alla. Det gäller några i världen som inte ens känner. Det gäller precis vem som helst. Det är för att vi ska få stoppa den här skiten. Annars kommer vi fortsätta att inte kunna träffas hur som helst. Inga kramar. Inte vara lika många i skolan. Och inte kunna åka buss på samma sätt. Det är därför jag vill att vi alla här i världen tar det här på ett seriöst sätt nu. Så vi får det här överströket. Annars fortsätter det sprida sig. Och det vill vi inte heller. Ni måste... Förstår ni nu ni, vad jag har sagt i videon? Förstår ni vad ni... Hoppas ni har förstått vad jag menar nu i den här videon. Alltså om ni fortsätter inte lyssna på Folkhälsomyndigheten. Då kommer jag fortsätta göra en video på det här. Och om det fortsätter så sprids och allt. Ja, jag tror fortfarande många inte kommer lyssna. För att... För många är trötta, jag förstår. Jag är också trött, men man är ändå viktigt att lyssna. Lyssna ändå fast man är skittrött. Jag är jättetrött på det. Det är bara för att jag vill att det här ska få ett slut nu. Nu har jag pratat i typ 10 minuter. Men det är bara för att jag vill ta min tid och prata om det här mer. Och förstå hur allvarligt läget är. Yes. Så jag vet, jag är så jävla trött på det nu. Och jag är trött på munskydd. Jag vill bara att den här skiten ska ta slut. Då förstår ni hur arg jag är på det.
Och vi får hoppas här på ett slut. Då säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och dela, så missar ni alldeles video. Ja, jag hoppas ni lyssnar på mina råd då. Och Folkhälsomyndighetens råd, eller vad man nu säger, jag vet inte. Och lovar jag vara glad i nästa video. Vi får ta det här med nypa salt nu. Börja skärpa oss lite. Så att det tar slut. Och skydda de äldre det. Vem som helst. Man ska skydda alla. Särskilt de äldre. Och de som har svåra sjukdomar av det. Ska man skydda. Yes. Ja, då får jag tacka för er som tittar på den här lite mer allvarliga, långa videon på min kanal. Det var länge sedan. Ja. Ja, kom igen nu guys. Jag vet att ni fixar det. Jag vet det. Jag tror på er. Men om ni fortsätter inte lyda, då blir jag sur. Då kommer jag bli riktigt sur ändå varje dag. Då kommer jag stå här och skrika och allt och tills det inte finns långt kvar av min kanal, knappast. Eller någonting jag vet att vi hörs i en studio. Lyssna nu på mina råd som jag sagt, så hörs vi i en studio. Ni är bäst. Kom ihåg det. Hej då.